radiolegenden ifrån Stockholm. Fotoberg, så månne. Ja, du söte. Tanklocket hade frusit fast. Köra halvdag, då vet jag inte vad det är för någonting. För fan, det är så det börjar klia i fingrarna, för fan. Men du är allergisk mot sådana som dig. Han släpper av dig. Vi... Ja, men jag ser ju nästan sitta. Han kör i stora vägen. Så släpper du av Matti på stora vägen. Och sen kör du ner, sen kör du rätt fram till tornet. Du kan köra bilen ända fram till tornet. Ja, för det är ju närmare för dig att gå från stora vägen. Ja, det är annars. Det är bara så att jag inte ställer mig och börjar bunka på så du får ventilationshål. Men fan, jag ställer bara här bort, va? Ja. Jag går in annan uppe på stora vägen. Går jag in. Ja, jag har den inne. Det är märkligt. Vi jagar rådjur idag. Jag har precis släppt grejer. En byabilsgrejer, den driver. Hon tog ju upp efter bara några minuter här nere. Nu är det krig här, för nu har det smält. Var smälla. Det var en passkort som sköt Peppa. Igen. Det gick bra, sa han. Ja, det gick bra. Okej. Okay. Jag såg ju attackera med den jäveln. Så jag var ju tvungen att försvara mig. Men det gick inte med. Jag tror att den är stark i alla fall. Ja, vi ser inte. Det är bara fint. Det är snart tre. Kajar, här nere brukar den stå hård. Och sen har vi en plantering här uppe. Det brukar alltid vara rätt så 100%. Jag hoppas den ligger inne här sen. Så det nog blir jakt. Det gick fint. Ja, då var det tio här. Det gick nog rätt bra. Duktig tjejen, duktig tjejen. Var du en fin flicka nu? Var du en fin flicka nu? Nej, inte där här. Här ska man byta. Här ska man byta. Oh, duktig tjejen, duktig. Ah, du är en riktig duktig tjej du. Ja. Hon levererar i vanlig ordning. Så hon gör. Vi lyckades ta oss runt här och fick rådjur. Mitt i passet. Det går inte för att bättre. Rätt glad hon blir påkörd i början, eller i mitten på säsongen nu. Så hon skadade i bakbenet. Men hon har ripat sig rätt så bra. Jag har skjutit mycket rådjur för henne. Jag har skjutit väldigt mycket rådjur för henne, rättare sagt.
Och jag är nog, jag vet inte, men det är nog skjutit ungefär 150, mellan 150-170 rådjur för henne, så hon är rätt så rutinerad. Hon är 7 år, den här tiken. Nu så får hoppas att hon kan vara med ett litet tag till. Ja, duktig tjej. Ja, du är min lilla prinsessa. Ja, du är en duktig flicka. Du är en duktig flicka. Ha? Så du har lite liv i bit. Ha? Vi får se. Det är inte mycket kvar i hjärt och lungor, du. Husse skjuter så bra. Husse skjuter så bra. Ha? Ha? Hunden, då blir hem. Hon har inget på benen än, men det är nog på god väg nu. Det är nog uppe inom 2 minuter. Precis där Svensson ser listat. Jag har inte hittat. Hur långt går det? Det går jävligt bra idag. Skitkul. Krabbe kanske kör in igen med en jävla stil. Jag tror grejer så har ju kom på mina slag där. Jo fan, det såg jag. Det var jävla synd. Det var en liten kulla här inne. Där uppe kom det. Jag hade gått ner längre ner. Ja, det var en 60 meter upp dit, men det var för mycket jävla grejer att skita in. Än så länge kan det hända rätt mycket med grejer styr faktiskt. Möjligheterna finns. Rabbe är ju på väg rätt in igen. Fan vad tråkigt det är att jaga ut en GPS där. Jävlar vad drygt. Nu tar vi en kopp kaffe. Det är så jävla roligt. Skitkul. Men hungrig är jag nu. Du är som ett barn på julafton. Ja, du söte. Du söte lilla jute. När baggarna hoppar runt den i skogen. Det är ju fan i mig bättre än julafton här. Det är så desto härliga till. Det är det. Fan, att osäkert i en halvtimme snart utan att baggarna kommit. Men det har varit nära. Det har inte varit länge varit en 300 meter nu de senaste 2 timmarna. Det har gått som fan. 4 stycken har vi sett inte kommit åt dem. Men det är roligt, Emre. Nu vet vi att de finns här. Tar vi dem imorgon.
Det gick ju fint det med. Jävla fint driv. Jag hade tur att det stannade i en lucka där. Ja, det gick ju kanon. Fan vad gött. Ja, det är inte stoppa. Här tolkar jag driv Johannes. Ja, jag har sköt rådjuret här. Ja, fan. Ja, det är knall. Knallfull. En liten kidde. Den är ju inte större än en tysk hare, så det är ju perfekt. Men nu drar vi upp det här och sen så får vi ju prova att släppa på igen. Perfekt skott med. Vad mått. Ja, det är duktig grej. Det låter som hynna har vänt och är på väg här åt igen. För nu du. Hunden simmat över åa. Lite lurigt med isen och allt. Men det har ju gått bra än så länge. Kom då dröjat så får du fläskfilé! Kom då tjejen! Kom nu tjejen! Ser du vad fint de här plantorna har gått? Det är en jäkla tur att det är riddiga jägar här. Fint, en beteskål här. Jag är ju det då. Det är för tjock. Vad sa du? Nej, satt i bilen men jag vet inte vad. Är det varmt vid elden? Ja, det är så varmt så om fötterna med. Yes.